I det här klippet tänkte jag prata lite grann om linjära ekvationssystem och vad man ska tänka på när man löser olika typer av ekvationssystem. Vi ska titta på 3 olika saker. Den första delen är att man kan lösa ekvationssystem grafiskt. Och på det andra sättet, jag döper det till 2a, det här är alltså algebraiska metoder. Det är substitutionsmetoden. Och substitution på engelska betyder ju byt ut eller ersätt. Så den här metoden går ut på att vi ska ersätta variabler med ett uttryck. Och 2b då skulle vi kunna kalla det för. Och det heter additionsmetoden. Så på de här 3 olika sätten, ett grafiskt och 2 algebraiska sätt, ska vi titta på. Och det finns ingen som är bättre än någon annan, utan det är olika sätt att lösa dem helt enkelt. Och börjar vi titta bara på hur vi har lärt oss lösa ekvationer, så har vi ju till exempel x plus 10 är lika med 15. Då har vi en ekvation, sen har vi en obekant. Så har man en ekvation och en obekant, då kan man lösa ekvationen genom att x är lika med 5. Då har vi liksom löst den. Det vi ska göra nu på ekvationssystem, det är att vi lägger till en ekvation. Så vi har 2 stycken ekvationer. Det skulle till exempel kunna se ut som x plus y är lika med 4. Sen har vi y är lika med 2x plus 7. Och då har vi 2 ekvationer och 2 obekanta. Vi har dels x och vi har y. Och vi har x och vi har y. Så har man 2 obekanta, då kan man lösa ett ekvationssystem. Förhoppningsvis. För hade vi bara haft en ekvation, till exempel x plus y är lika med 4. Och så skulle vi försöka lösa den här ekvationen. Då finns det oändligt många svar, eller oändligt många talpar som man säger då. X skulle exempelvis kunna vara, om x är lika med 1, då måste y vara lika med 3. Så här är ett svar. X hade kunnat vara 2, då måste y också vara 2 och så vidare. Så har man en ekvation och 2 bekanta, då finns det oändligt många talpar som gör att den här ekvationen satisfierar. Men har vi 2 ekvationer och 2 bekanta, då finns det bara ett enda svar. Ett svar på x och ett svar på y. Och såklart att x i den första ekvationen och x i den andra ekvationen måste vara lika. Och y i den första och y i den andra måste vara lika. Så, och sen kommer ni säkert att stöta på 3 stycken, ett ekvationssystem med 3 obekanta. Hade det till exempel kunnat se ut x plus y plus z är lika med 10. Och för att kunna lösa sådana här typer av ekvationssystem måste vi ha 3 ekvationer. Minst 3 ekvationer. Så det hade till exempel kunnat se ut så, och så z är lika med, ja, någonting sånt här. Men det jag vill visa är att har vi 3 obekanta, då måste vi ha minst 3 ekvationer. Har vi 2 bekanta, då måste vi ha 2 ekvationer. Och har vi bara en linjär ekvation med en obekant, då räcker det med en ekvation. Så, vi börjar med den grafiska och tittar på hur vi löser ekvationssystem grafiskt. Och det här är väl metoden som går snabbast. Men man måste ju ha tillgång till någon form av dator eller funktionsminneräknare som kan rita grafer. Men vi skulle kunna ta ett exempel. Om vi hyr bil. Och hyr man bil så kan man ju få olika pris. Så jag tänkte att bilmodell A, eller bilfirma A, de erbjuder att det kostar 10 kronor per dygn att hyra en bil. Och sen har de en så kallad startavgift på 300 kronor. Så kostnaden då, vad är det därför står för kostnaden då? Kostnaden för att hyra en bil i x antal dagar kostar alltså 10x plus 300. Och det betyder alltså om x är lika med 1. Om x är lika med 1 så får vi då kostnaden, då får vi
310 kronor till exempel. Och hyr vi den i 2 dygn så får vi kostnaden 320 kronor och så vidare. Bilfirma B, den är lite dyrare i startavgift men det är billigare per dygn. Så den kan se ut så här. Om vi döper den. Kostnad 2 då för bilfirma B. Då kostar det 7,50 per dygn. Sen kostar det 400 spänn i uppläggningsavgift. Eller startavgift. Så här betyder det om x är lika med 1 så kommer det att kosta oss 407,50. Hyr vi bilen i 2 dygn kommer det att kosta 415 kronor. Och så vidare. Men själva grejen med ekvationssystem är till exempel efter hur många dygn kommer de här bilfirmorna att kosta lika mycket. Det betyder alltså efter hur många dygn kommer bilfirma A och bilfirma B kosta lika mycket. För i början kommer ju bilfirma A att vara billigare eftersom det kostar bara 300 kronor i startavgift medan bilfirma B kostar 400 kronor i startavgift. Sen är det dyrare per dygn att hyra med A och billigare att hyra med B. Så när är A lika med B alltså? Och det man kan göra då är att antingen ritar man för hand eller ritar man på sin grafritare eller på något program, till exempel GeoGebra på datorn som är gratis att ladda ner. Men om vi bara ska skissa här, jag kommer inte räkna ut det utan vi bara skissar hur det kommer se ut. Och då kallar vi det här för x då, alltså x dygn. Och så kallar vi y-axeln för kostnad i kronor. Om vi tänker då att nu kommer det här bli väldigt en skiss som sagt, det är ingenting exakt. Men om vi tittar då på bilfirma A till exempel, då kommer den kosta 300 kronor från början. Sen har den en lutning då. Då kan vi säga att det här är k-värdet för en linjär funktion. Det där är m-värdet och det där 10 är k-värdet. Så den kommer börja på 300, sen kommer den ha en lutning på 10. Så det kommer ju se ut någonting sånt här då kanske. Någonting sånt. Så det här får heta A. Den börjar på 300. Så det är 100 och det här är 300. Och sen tittar vi på bilfirma B. Den kostade ju 400 kronor till att börja med. Sen har den billigare avgift per dygn. Så den här blåa då, firma B, den kommer ju börja på 400. Sen kommer den ju se ut någonting sånt där. Och det vi gör när vi löser ett ekvationssystem är att finna den här punkten. När de skär varandra, skärningspunkten. Och då när vi finner en skärningspunkt, då är det viktigt att ange x-värdet då samt y-värdet. Så till exempel om när vi finner den här skärningspunkten, då namnger vi x är lika med och så namnger vi y är lika med. Och så gör vi en liten måsvinge. Så det är den grafiska metoden som går väldigt snabbt att göra. Så jag tänkte att vi tittar på de algebraiska metoderna främst. Och vi börjar med substitutionsmetoden då. Substitutionsmetoden. Substitutionsmetod. Och substitution då, substitution på engelska, det betyder ersätt. Så om vi har ett ekvationssystem här som ser ut y är lika med 2x plus 7. Och sen har vi en annan ekvation som heter y är lika med 7x minus 8. Om vi bara försöker visualisera oss hur den här kommer se ut. Då har vi ett m-värde där som är positivt. Sen har den en k-värdet 2. På den här ekvationen då kommer m-värdet vara negativt. Sen kommer den öka mycket brantare än den första ekvationen. Så de här linjerna kommer ju att mötas någon gång. Hade k-värdet för de här två linjerna varit samma. Låt oss säga att
y är lika med 2x plus 7. Och sen hade den här linjen hetat y är lika med 2x minus 8. Så k-värdena är 2 båda två. Då kommer de vara parallella och då kommer de inte mötas någon gång. Men vi tittar på hur vi löser det här med substitutionsmetoden. Och här har vi ett uttryck för y. Y är alltså 2x plus 7. Sen vet vi att y är lika med 7x minus 8. Och det vi vet, det är att y måste ju vara lika som y i alla fall. Och substitutionsmetoden då, det betyder ersätta. Så vi ersätter till exempel y i den andra ekvationen med y ur den första ekvationen. Så istället för att säga att y är lika med 2x plus 7 så byter vi ut det där y-et mot det där. Eftersom y måste ju vara lika som y. Och det vi får då, det är att vi kommer få 2x plus 7 är lika med 7x minus 8. Då har vi alltså ersatt det där y-et med det där y-et. Och då ser vi här, nu har vi en ekvation helt plötsligt med en obekant, med bara x-termer och konstanter. Så den här kan vi lösa. Och det vi gör då, det är att samla alla x på samma sida. Så vi tar bort 2x på den här sidan. Då tar vi bort 2x på den här sidan. Kvar på vänsterled då blir 7 och högerled blir 5x minus 8. Och då samlar vi alla konstanter på samma sida också. Då adderar vi 8 på båda led. Då får vi 5x är lika med 15. Om 5x är lika med 15, då måste ju x vara, då dividerar vi med 5. Och då får vi att x är lika med 3. Och då skulle man kunna tro att man är klar där, att när man har fått fram ett svar. Men man har kommit halvvägs i alla fall. För vi måste ta reda på ett y-värde också. Men vi vet att x är lika med 3. Och det vi gör då, det är att för att få fram ett y-värde, då sätter vi in x som 3 antingen i ekvation 2, 1 eller i ekvation 2. Så till exempel då kommer vi på att om vi ersätter x med 3 i den första ekvationen, kommer vi få y lika med 2 multiplicerat med 3 plus 7. Och det är ju 6 plus 7 som är lika med 13. Bara för att vara säker så gör vi samma sak i ekvation 2 också. Så vi får y lika med 7 multiplicerat med 3 minus 8. Och det här blir ju då 21 minus 8 som är 13. Ser ni då att då fick vi y lika med 13 där och y lika med 13 där. Och då vet vi att vi har svarat rätt. Så vi behöver egentligen inget facit till de här när vi löser ekvationer. Men när vi svarar då skriver vi exempelvis svar och så skriver vi x är lika med 3 och så skriver vi y är lika med 13. Så. Viktigt att de här båda variablerna, att x och y har fått ett svar. Så vi kan väl göra någon till bara för kul då. Så vi kan till exempel nu tar vi någon ur boken. 14, 16, a. Då står det y är lika med x plus 3 och så står det 2x plus y är lika med 9. Och själva grejen med substitutionsmetoden det är att man vill ha ut y eller x fritt. Så i det här fallet här uppe, då hade vi ju, här är y fritt. Och samma sak gäller i den första ekvationen här också. Här står det att y är lika med x plus 3. Y har alltså ett uttryck som är x plus 3. Så istället för y i den andra ekvationen här då, så byter vi ut y mot y. Så då kommer vi få, istället för 2x plus y då kommer vi få 2x plus y som är x plus 3. Och där ska vi lika med 9. Nu har vi en ekvation och en obekant x. Och nu löser vi den här ekvationen. Och det här blir tillsammans 3x plus 3 är lika med 9. Och då får jag 3x är lika med 6. Och då betyder det att x är lika med 2. Och då är vi inte klara, utan vi har fått ut ett x-värde. Och nu
tar vi reda på y-värdet. Och det kan man göra på antingen den första eller den andra. Men vi gör på båda två för att vara extra säker då. Då har vi y är lika med x plus 3. Så istället för x byter vi ut det mot en 2. Ersätter. Då får vi 2 plus 3. Då får vi rätt till 5. Vi tittar på ekvation 2. Då står det 2x. Alltså 2 multiplicerat med x. 2 multiplicerat med 2. Plus y är lika med 9. Det här blir 4 plus y är lika med 9. Då har vi en ekvation och en obekant. Så vi tar bort 4 där, vi tar bort 4 där. Så kommer vi få y är lika med 5. Och då ser vi att vi fick y lika med 5 där och y lika med 5 där. Så då säger vi att x är lika med 2, y är lika med 5. Så. Bra, så substitutionsmetoden brukar faktiskt funka ganska bra. Den tredje sättet vi ska lösa ett ekvationssystem på är den så kallade additionsmetoden. Och det vi gör då är, ska vi ta samma exempel kanske som vi hade den första, bara för att se skillnaden. Det kan vara bra. Då hade vi y är lika med 2x plus 7. Och så hade vi y lika med 7x minus 8. Och själva grejen med additionsmetoden då, det är att vi ska försöka eliminera en variabel. Att själva grejen av additionsmetoden, det betyder att addition är ju plus. Så själva grejen är att vi drar ett streck här och så ska vi plussa på den ekvationen med den ekvationen. Så vi kommer få y plus y, det blir 2y det. Och sen lika med 2x plus 7x, det är 9x. Sen har vi 7 plus minus 8, alltså minus 1. Och ser ni nu fick vi ju en ny ekvation här. Men här har vi en ekvation och två bekanta. Vi har dels y och så har vi x. Så den här kan vi faktiskt inte lösa. Det finns oändligt många talpar som satisfierar den här ekvationen. Så kan vi inte göra. Men då gör vi så här istället. Vi skriver av den här. Det vi vill göra, det är att eliminera antingen y eller x. Och eliminera, det är att få bort. Så om vi tittar här. Om vi ska lägga ihop den första ekvationen med den andra ekvationen, då måste vi göra någonting med någon av de här ekvationerna. Till exempel, om en av de här ekvationerna, om y hade varit negativt, om vi hade haft till exempel 1y, sen hade vi haft minus 1y där, då hade ju y minus y, då hade vi fått 0y kvar. Så till exempel gör vi då, multiplicera hela den andra ekvationen med minus 1. Så om vi multiplicerar vänsterled med minus 1 och högerled med minus 1, då har vi, det är helt okej. Bara vi inte multiplicerar enbart vänsterled med minus 1 eller enbart högerled med minus 1. Men gör vi samma sak på vänsterled och högerled får vi göra precis vad vi vill. Och multiplicerar vi det här med minus 1 så kommer vi få följande ekvation då. Det här är den första ekvationen. Och sen multiplicerar vi y med minus 1. Då kommer vi få minus 1y där. Så får vi 7x multiplicerat med minus 1. Då får vi minus 7x där. Och sen får vi minus 8 multiplicerat med minus 1. Det är plus 8. Så nu kan vi då använda additionsmetoden. För nu har vi ett positivt y där och ett negativt y där. Så summan blir ju 1y minus 1y. Det blir 0y kvar. Och sen har vi 2x minus 7x. Det blir minus 5x. Sen hade vi 7 plus 8. Så det blir plus 15. Sen nu, då har vi en ekvation och en obekant. Så 0 är lika med minus 5x plus 15. Samlar vi alla x på en sida. Så vi plussar på 5x på båda sidor. Så får vi 5x är lika med 15.
Och då dividerar vi med 5. Så får vi x är lika med 3. Och precis samma sätt som tidigare så måste vi ha ut ett y också. Här står det y är lika med till exempel. Y är lika med 2x, alltså 2 multiplicerat med x, 2 multiplicerat med 3. Plus 7. Och då får vi 6 plus 7 som är 13. Så det betyder då att x är lika med 3, y är lika med 13. Och det svaret fick vi ju när vi använde substitutionsmetoden också. Men som sagt, additionsmetoden kan vara lite bökig, men när man väl kommer på hur den funkar så går den alldeles utmärkt att jobba med. Så vi kan väl ta någon mer uppgift därifrån också. Vad ska vi ta då? Vi kan ta 14, 15 kanske. Då står det y är lika med 4x. Sen står det y är lika med x plus 15. Ska vi använda additionsmetoden så vill vi eliminera antingen y eller x. Och i det här fallet passar ju y väldigt bra här också, eftersom det är ett y där och ett y där. Men vi skulle väl kunna, bara för kul, tänker jag. Om vi vill eliminera x istället. Om vi vill ta 4x plus någonting x ska bli 0x. Vad får vi göra då? Jo, om den där x är positivt, 4x är positivt, så måste vi multiplicera hela den nedre ekvationen med minus 4. För multiplicerar vi den andra ekvationen då med minus 4, då kommer vi få minus 4x där. Och plus 4x där. Då kommer de ta ut varandra. Så vi skriver av den första ekvationen så. Och den andra ekvationen då får vi y gånger minus 4, så blir det minus 4y. Lika med minus 4x. Och sen får vi ju plus 15 multiplicerat med minus 4. Det blir alltså minus 60. Och nu kommer additionsmetoden i väldigt bra användning. Så vi adderar ekvation 1 med ekvation 2. Då står det y plus minus 4y. Så det blir minus 3y. Sen har vi inga x kvar då. Men vi har 0 plus minus 60. Och minus 3 är ju lika med minus 60. Så då får vi dividera med minus 3 då. Och y är lika med 20. Om y är lika med 20 då kan vi räkna ut x-värdet. Till exempel och titta på den första ekvationen. Y är lika med 4x. Så istället för y då skriver vi 20 är lika med 4x. Och då kan vi få ut x genom att dividera med 4. Så. Och då vet vi svar x är lika med 5, y är lika med 20.